Jag är Sus Andersson och vi är med i yttrandefrihetsgruppen på SJF. Och vi har gjort en sån här checklista för digitalt källskydd. Ja, med lite tips och råd när det gäller sånt. Och i höstas så har vi gjort en enkät till alla journalistklubbar i Sverige för att få veta om de vet någonting om digitalt källskydd och ja, om de har kunskap om det och om de har policy på de här redaktionerna när det gäller sånt. Och det ska Sus berätta om. Om man säger så här, den första versionen av den där lilla pamfletten, den tog vi fram redan för 6 år sedan och skickade ut. Och sen har vi ett antal omgångar försökt liksom väcka de här frågorna bland journalister. Och vi har väl varit lite dåliga på att nå fram, får man väl säga. Så vi tänkte här under förra året att vi ska ta reda på lite grann. Hur står det till? Hur mycket vet man om de här frågorna på olika redaktioner runt om i landet? Hur mycket diskuterar man om? Hur mycket utbildning får man, har man? Och när vi nu ser resultatet av den här enkäten som vi gjorde så jag måste erkänna att jag är skräckslagen. Och om de potentiella källor som medierna har ute i landet visste hur illa det ser ut så de skulle inte våga prata med en journalist igen. Och jag hoppas ju att vi kan få igång diskussionen, att man kan se till att börja utbilda, ta fram policyer för att hantera källorna så att de inte löper de risker som de gör idag. Det här var ett av de svar vi fick i den här enkäten. Behövs det en skriven policy? Det är ju grundlag. Ja, det är klart att det är grundlag att källor ska kunna få vara anonyma om de vill det. Men därifrån till att faktiskt skydda dem när det gäller så kanske man behöver fundera ett varv till och inte bara säga men vi har en grundlag ju. Den här enkäten som vi gjorde den skickade vi ut i november förra året. Det var nästan 300 journalistklubbar som fick den. Det var 131 som svarade. Det här betyder att det var inte tidernas bästa svarsfrekvens. Det går inte att liksom, utifrån det jag säger nu säga att så många procent av den svenska mediekåren gör si eller så. Men däremot man kan konstatera utifrån faktiska siffrorna på vad folk har svarat på den här enkäten så kan man säga att det är ett väldigt, väldigt dåligt läge. Och efter en snabbkoll med några som inte har svarat på den här enkäten, det är inte en ordentlig bortfallsanalys vi har gjort, men anledningen till att folk inte svarar det är ju inte att det står så jävla bra till på de redaktionerna, utan det är ju att där känner man att det här har vi inte tid med överhuvudtaget. Där är det till och med för jobbigt att svara på en enkät. Det här var ett annat svar som vi fick i enkäten. Det är så självklart här att källor ska skyddas så att det aldrig blir någon diskussion runt det. Ja, det är väl bra att det är självklart att källorna ska skyddas, men hur gör ni på den redaktionen undrar jag? Källskydd och hur man hanterar det ska man lära sig under journalistutbildningen. Eftersom det är ganska många journaliststudenter här. Känner ni att ni har full koll på exakt alla de här teknikaliteterna som Johan har pratat om, hur man ska tänka, hur man ska hantera det? Upp med en hand. Bra! Ja. Men många av er kommer komma ut till redaktioner där man som sagt, man pratar inte om det överhuvudtaget. De flesta har inte ens en aning om att det här är ett problem. Jag behöver egentligen inte prata om varför man ska bry sig, för det har föregångarna gjort gott nog här. Men det är ett grundlagsbrott för en journalist att bryta anonymitetsskyddet. Det är en personlig tragedi om en källa blir avslöjad. Det behöver man inte fundera så jävla mycket på. Och det kommer hela tiden ny teknik, nya lagar som gör det lättare att spåra både källorna och oss som journalister. Det här måste vara en levande diskussion hela tiden. Det går inte att säga att vi gjorde någonting för 2 år sedan och så var nöjd med det. När vi då har gått ut och frågat, det var 131 journalistklubbar som svarade. Och på frågan
Har ni under det senaste året fört någon allmän diskussion kring källskyddsfrågor, exempelvis på redaktionsmöten? Det här är alltså en väldigt allmänt ställd fråga. Då är det var fjärde som säger att de överhuvudtaget har haft en diskussion. På nästan 100 redaktioner, och här pratar vi alltså om redaktioner från ganska små till de allra största medieredaktionerna i Sverige. På 100 redaktioner har man det senaste året inte diskuterat överhuvudtaget. Tendensen är att på mindre klubbar pratar man mindre om det här. Exakta siffror behöver vi inte gå in på. Men bara för att det är en stor redaktion som har mer resurser till det så behöver det inte betyda att det står bättre till. Visst, mer än var tredje stor klubb har haft en diskussion. Men det är fortfarande 2 av 3 som inte har haft den. På utbildningssidan, alltså med regelrätta utbildningsinsatser, så står det ännu sämre till. Då är det 1 av 10 som har haft en utbildning under det senaste året. Public service är bäst, SVT och Sveriges Radio. I den mån man kan prata om bäst när det faktiskt bara är något 10-tal som gör det. Det finns någon mindre tidning, någon större. 1 av 10 företag har en skriven policy om hur de ska hantera källskyddet. Återigen, det är public service som är bäst. Hälften av de som har en skriven policy finns på SR eller SVT. Det är alltså då flera olika redaktioner på Sveriges Radio och SVT som har svarat, så det är inte ett enda svar för hela företaget. Men inte ens alla där har full koll. Och inte alla som har en policy har en aktuell utbildning. Och bara en enda av dem som har en policy säger att de reviderar den årligen. Vilket betyder att om man visserligen skrev något tjusigt papper någon gång för ett par år sedan men inte reviderar, inte tittar på vad har hänt på lagstiftningsfronten, vad har hänt, vilka nya mobilövervakningsprogram finns det ute på nätet idag till skillnad från för ett år sedan. Om man inte går igenom och tittar på det där och funderar på det, då är det här policypappret i princip värdelöst. Det som nämns i de här policyerna, hur man ska förvara information, hur man överför information mellan källor och journalister, hur man ska ta kontakt med källorna och hur man ska radera information. Och det är sånt som väl bör ingå i en sån här policy. Men det är som sagt inte så många som har den. När det gäller vilka som omfattas av de policies som finns, så ja, de anställda journalisterna, det är väl så att säga grundförutsättningen. Men det är bara hälften av fallen som man har tänkt på att frilansarna kanske också borde omfattas. Eller för all del de som är anställda på ett bemanningsföretag och är tillfälligt inhyrda på redaktionen. Och för den som är en källa, för den som vill berätta någonting för en journalist på en redaktion, oavsett om de jobbar på SVT eller Aftonbladet eller Laholms tidning eller vad det nu kan vara. För dem ska de ju inte behöva fundera på, jag har den här journalisten som jag råkade prata med. Är den inhyrd från ett bemanningsföretag, det vill säga sköter de det här med källskyddet ordentligt? Det är fullständigt absurt. Som källa måste man kunna lita på att det fungerar likadant oavsett vem man pratar med. I vart tredje fall så omfattas IT-avdelningen, det vill säga Johan och hans kollegor. De som kan sitta och fjärrstyra varenda journalists dator och har tillgång till nästan mer information än vad ni själva har lagt in i den, det vill säga det har de. Om de inte omfattas av en policy för hur de ska hantera källskyddat material, då är det ju också värdelöst, kort sagt. Personalavdelningarna omfattas också väldigt sällan. I 2 fall omfattades externa konsulter. Så kort sagt, jag tycker att det här är ett katastrofalt läge. Och det är det ju också många av dem som har svarat på enkäten som konstaterar. En person skrev att det har blivit svårare och svårare att få fram uppgifter från anonyma källor. De är rädda, som Kurt pratar om. De vågar inte ens ta kontakt. Och det är vanligt att makthavare efterforskar källan